Jag kan bara räkna till ett. Ett, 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 ett. Jag räknar på mitt eget lilla sätt. Så blir så glad och mätt. Kylen är så härligt full. Räcker med att slå en gång, vet du. Ja, men jag är skadad av det. Det är ju alltid så där. Det är yngst, det är jag som får laga mat. Åh, ack så gott det blir, vet du.